Då ska jag säga så här att hej och varmt välkomna till oss på Scandinavian Photo och den här genomgången av Canons senaste produkt i deras Cinema Line. Och med oss på länk här så har vi Kalle Mörk från Canon. Hej Kalle! Hej hej! Kan du inte berätta lite mer om dig själv för de som inte vet vad din roll är på Canon? Ja. Jag jobbar som nordisk produktspecialist på våra professionella videokameror. Har varit på Canon i totalt 13 år nu. I en del olika roller faktiskt, men video är det jag tycker är absolut roligast. Och det är också kul att det är en nordisk roll, vilket gör att jag har fått träffa väldigt mycket härliga människor runt om och visa våra produkter och utbilda och supportera. Och nu ska vi titta på den här nyheten som kommer nu. Och kan du inte berätta lite kort bakgrunden innan vi tittar lite närmare på själva kameran? Hur kom det sig att den kom till och till vilka riktar den sig? Ja, men det är ju den första cinemakameran vi har då med RF-fattning. Och det är ju någonting som, när R-systemet blev riktigt etablerat så kom ju då såklart massvis med frågor till mig där man önskade en professionell cinemakamera då med RF-fattning så att man kan nyttja samma objektiv då som man kanske har investerat i sitt R-system. Så att det vi gör egentligen med den här kameran det är att vi väver samman Cinema EOS-line-appen med de funktionerna och den luckan som vi har vant oss vid att se från dem tillsammans med EOS R-systemet då. Och det finns ju en rad olika fördelar med att använda RF-objektiv såklart. Vi vet att den optiska prestandan överträffar ju faktiskt till och med våra L-objektiv ur den numera legendariska EF-serien. Tack vare det kortare flashback-avståndet så kan ingenjörerna i Tokyo utveckla kameror och framförallt objektiv då, som håller en extremt hög prestanda. Sen kan man ju också då göra kameran mycket mindre tack vare det kortare flashback-avståndet. Så att den här kameran som heter C70, Cinema EOS C70, den kommer att vara vår entry model i vårt Cinema EOS-system framöver. Vilket betyder att C100 Mark II som tidigare har haft den platsen kommer att fasas ut på sikt. Och vi tror ju att den ägnar sig, eller så att säga riktar sig åt single operators, absolut. Den är liten, lätt. Man ska kunna jobba med den över en längre tid utan att bli trött i armarna eller behöva investera i jättestora gimbal-lösningar om man vill stabilisera. Så till exempel dokumentärer, företagsfilm, event, bröllop, musikvideos, absolut. Så en ny entry model i vårt Cinema EOS-system helt enkelt. Du har ju fått titta lite närmare på den här kameran ett tag nu. Vad var dina första reaktioner? Det här är ju lite ny formfaktor för Canon. Visst, man har kanske nosat med de här små kompakta XE15 och så vidare. Men det här är ju lite ny mark för Canon. Vad tänkte du själv när du såg den för första gången? När jag såg den på skiss första gången för ganska länge sedan så reagerade jag på att den var så liten. Och när jag sen fick den hitskickad så tycker jag att det känns riktigt bra. Det finns många saker som är ergonomiskt förbättrade mot faktiskt till och med den här serien, om man får säga så. Till exempel då att vi har på greppet så finns det betydligt fler inmatningsmöjligheter. Både med det här bakre inmatningsratten som vi har sett på EOS 5, EOS 1 under lång tid, men också ner nu på EOS 70D och 80D och 90D och så. Där man då via tummen kan göra justeringar och så har man en set-knapp. Det finns också ett bakre inmatningshjul, en joystick som numera är 8-vägs istället för 4-vägs. Och sen är det betydligt fler knappar också. Och alla knappar som har en siffra på våra kameror kan man ju dedikera en egen funktion till då. Det finns väl inte precis obegränsat med antal kombinationer, men det finns väldigt mycket olika funktioner man kan lägga då. Bara för att få kameran att vara så enkel att hantera för ens eget behov då, eller eget önskemål. Och visst är det så att det också kommer en liten kontrollfunktion på objektiven i och med att de är
Precis. Vi har ju på RF-objektiven så finns ju den här främre kontrollringen också. Och när det är monterat då på kameran så har man ju faktiskt ytterligare en inmatningsmöjlighet då, som man då använder vänsterhanden till. Goda förutsättningar för att verkligen skräddarsy olika knappar för olika ändamål. Om man tittar på tidigare Cinekameror och jämför dem med nya C70, vad tar C70 med sig från de kamerorna och finns det något nytt som den introducerar? Ja, den tar ju med sig då sensorstorleken givetvis. Men från C300 Mark 3 då så tar den ju den här DGO-sensorn som vi har sett som då ger mer än 16 stegs dynamiskt omfång när man filmar med C-Log 2. Men vad som är nytt då i den här typen av kamera, om man kallar det för instegsmodell, är ju att vi har faktiskt en robust broadcast-codec internt också. Så det finns en 4K, 422 10-bits intern codec som då till exempel C200 saknade. Den var ju bra i att den kunde filma RAW internt och den kunde göra 422 10-bit externt via SDI, eller kan, fortfarande den finns ju. Men internt så hamnade man ju på 4208 istället. Så att den här kameran har 42210 internt. Och det är nytt för oss i en instegsmodell i Cinema EOS-systemet. När vi pratar storlek på kamera så har man ju också lyckats klämma in ND-filter i den här C70. Ja. Hur ser det ut? Jo, om vi tänker oss då, det här tycker jag är jättekul och imponerande, för sånt här tycker jag det är så nördigt så att jag älskar det. Men ta C300 Mark 3 nu då igen som exempel med EF-mount, så har vi 44 mm flashback. Så där har vi ND-filter som två karuseller eller två hjul kombinerar olika filter för att nå 2, 4, 6, 8 upp till 10 stopp. I den här kameran så har man ju hälften så långt avstånd egentligen från sensorn till mountet. Så att det är ju lite knepigare, men i den här kameran så har vi faktiskt också 2, 4, 6, 8 och 10 steg. Och då har man gjort så att istället för att ha två hjul som roterar så är det som en lyft- och sänkmekanism på de här olika filtrerna istället. Och de har faktiskt gjort ett imponerande jobb i Tokyo, återigen. För de får in det här på 6 mm djup eller tjocklek eller vad man ska kalla det för. Men en kamera av det här slaget ska ju ha ND-filter. Och det är bara hatten av. Imponerande att de har fått till det. Autofokusen i kameran, den är väl ganska bra? Den är ju erkänt väldigt bra, vilket vi tycker är väldigt, väldigt kul att det uppskattas så mycket. Det är samma dual pixel autofokus-teknologi som vi har sett i väldigt många kameror nu. Egentligen var det ju EOS 70D som var den första kameran som hade det här. Men det finns givetvis i den här också. Och precis som på de senare kamerorna i både Cinema-världen men också XF-kamerorna så har man, inte XA ska jag säga, så har man den här manual focus guide också, där man får som en digital snittbild med pilar som rör sig från varandra om man går ur fokus och mot varandra om man går i fokus. Och så. Väldigt, väldigt tydligt. Man kan välja var någonstans i bildutsnittet man vill ha den här informationen. Och peaking i all ära, det är också bra, men allt som är i fokus blir ju gult eller vitt eller blått eller rött, vad man nu väljer då. Här ser jag bara precis där jag är intresserad av det, så jag behöver inte bli störd av det på något annat sätt heller. Det är också ett nytt user interface, vill jag passa på att tillägga. Det är synd att inte jag har det på bild här då, men man har gjort mer som, om du vet den här quick menu som vi har haft i EOS-kamerorna. Man trycker på Q och sen så pekar man på pekskärmen liksom att men nu vill jag ändra vitbalans till exempel. Ja, då kommer du direkt in och kan slida vänster och höger eller swipa vänster och höger för att justera det. Det är samma princip på den här kameran. Och man kan också batcha displayinställningarna så att man snabbt får fram det som man vill ha fram när man trycker på den här. Och i tillägg till det så har den faktiskt också, för du frågade förut om nyheter, och den här kameran är den första vi har i Cinema-systemet som har auto-exposure. Eller rättare sagt auto-ISO. Auto-exposure har alla kameror, men man sätter limits på inte mer än så, inte lägre än så. Och sen så jobbar kameran själv med ISO-inställningarna då. Också för att det ska bli enklare för en single operator eller den som kanske inte är jättevan att jobba med den här typen av kameror. Så det underlättar. Nej, ibland kan det vara
lätt att fastna i många menyval på Cinema-kamerorna. Där är ju faktiskt systemkamerorna väldigt bra, som du säger, i sina menyer. Så det är kul att se att det kommer till Cinema-kamerorna också. Ja, nej, det har blivit en stor skillnad när man tidigare kanske behövde trycka på function eller mitt på joystick-knappen och sen bläddra vänster-höger för att hitta rätt parameter och sen upp och ner. Här kommer du bara med ett tryck liksom på den parametern du vill ändra, så får du upp en justeringsmeny direkt i kameran. Vi tror väl kanske till och med att det här är någonting som kommer att attrahera de som jobbar väldigt, väldigt mycket med social media också. För att få en mer unik look där. Utan att det behöver kosta så jättemycket, men ändå väldigt, väldigt användarvänligt. Och ett bra komplement till den som vill börja filma lite mer, som kanske har en R5, R6, EOS R och kan då använda sina objektiv. Jajamän, precis. Men något litet datum på en C70, kan du ha något sånt? Ja, det är sagt att den ska levereras i slutet på november. Och jag vill minnas att jag har hört datumet den 24, men det kan ha varit att jag har hört i något annat sammanhang också. Men slutet november i alla fall är det sagt. Och den kommer att hamna prismässigt i samma nivå som C100 Mark II när den lanserades. Lite slutord, vad ser du själv fram emot nu när vi kommer så småningom då få börja se den ute och i butiken och klämma och känna på den? Det är en fröjd att äntligen kunna berätta att nu finns den här. För det är många som har frågat efter en sån här kamera. Så det ska bli kul. Och se när vi får ut den så att folk börjar använda den här. För att ja, exakt. Jag må veta vad de kan, men jag är ingen filmfotograf för det riktigt. Så jag behöver ha ett proffs som testar kameran också. Det ska bli sjukt spännande att få se den på riktigt. Och stort tack till dig, Kalle, för att du tog dig tid och ställde upp. Självklart, det var kul. Tack ska ni ha.